Dags att kika på hur vi får OSPF att flyta i vårt nät här. Vi börjar från början och beger oss till router 1 och sen så router 2 och sen router 3. Men som sagt, vi börjar med router 1 och det vi vill göra är att fixa i ordning router OSPF 1. I det här fallet så vill jag normalt sett använda mig av passiva interface, så jag brukar alltid för säkerhets skull skriva passive interface default. Det gör det att alla interface ses som passiva och OSPF kommer inte att lyssna på några OSPF-paket som kommer på några interface. Men det finns ju vissa interface som vi faktiskt vill ha OSPF-trafik på. Då säger vi no passive interface och berättar vilka interface vi vill tillåta OSPF-trafik på. Och det är ju våra två seriella interface, serial 000 och serial 001. Näst så ska vi då berätta för OSPF vilka nätverk vi kan. Jag känner till 172.16.0.0. Med en wildcard mask så blir det 0.0.0.3. Och jag säger att vi använder oss av OSPF ARIA 0. Så nu har jag då berättat ett nätverk. Jag kan dessutom nätverket bort på min frame relay länk. Så vi berättar även det nätverket. Och slutligen så känner jag även till mitt lokala nätverk som heter 192.168.1.0. Så, nu har jag berättat alla tre nätverk som ska kunna ingå i det här. Men som vi vet så använder vi ju Frame Relay på vår routerlänk mellan R1 och R3. För att Frame Relay ska fungera ihop med OSPF så finns det några saker faktiskt som vi behöver lägga till. Jag hoppar till mitt interface där jag har min point-to-point, eller förlåt, där jag har min frame relay länk. Vi mappade ju frame relay map IP 172.16.0.9 och 10 för att kunna kommunicera med andra sidan. När det gäller OSPF som bekant så använder ju OSPF multicastadresser. Närmare bestämt är det två stycken multicastadresser som OSPF använder sig av. Om vi ska kunna få OSPF att förstå den här PPP, eller förlåt, förstå den här frame relay-länken, måste vi tillåta dessa IP-adresser i vår frame relay-länk. Vi gör det genom att säga frame relay map IP. Och adresserna som vi ska ange är 224.0.0.5. Samma DLC-nummer som förut. Och den andra adressen som används är 224.0.0.6. Nu har vi alltså berättat att 224.0.0.5 och 0.0.6 är ytterligare två IP-adresser som vår frame relay länk får lov att använda sig av. Den sista detaljen som man ofta glömmer för att få den här OSPF:en att fungera i det här läget är att berätta på interfacet att OSPF:en kommer att köras i det här fallet som en point-to-point förbindelse. Vi skriver IP OSPF network point-to-point och på det sättet berättar vi för OSPF att OSPF nu kommer att köra över en point-to-point förbindelse. Vi är nu klara med routingen på router 1 och vi hoppar till router 2. Den är inte lika krånglig eftersom vi inte har några frame relay-länkar på den där. På router 2 säger vi helt enkelt router OSPF 1. Och därefter så säger vi att interfacerna ska vara default passiva. Men vi vill inte använda serial 000 eller serial 001 som passivt interface. Slutligen berättar vi vilka nätverk som vi då känner till på den här länken. 172.16.0-nätet som då ska tillhöra OSPF ARIA 0. Och dessutom 170, vart
den vägen. 172.16.04 som då är länken bort till R3. Nu har vi berättat allt vad routing heter på router 2 och vi ser att eftersom vi har fått loading här så har vi då kontakt med den här. Sista routern att fixa i ordning OSPF på får bli router 3. Router OSPF 1 och som vanligt passive interface default och sedan slår vi av den här passiviteten på våra två stycken serielänkar. Därefter berättar vi vilka nätverk vi känner till. 172.16.0.4 med en 30-mask, det vill säga 0003. Det nätet känner vi till. Vi känner dessutom till frame relay-nätet som har där har vi den punkt 8 i nätadress och slutligen så kan jag då mitt lokala nätverk även det i aria 0. Sådär. Nu har vi då gjort routingen. Det som vi saknar är samma sak som vi gjorde på R1. Vi behöver berätta över frame relay-länken att även OSPF får promenera i den här. Så vi beger oss till serial 000 och lägger till frame relay map IP 224.005 DLC nummer 100 och broadcaster får lov att åka i den här linan dessutom 224.006. Slutligen berättar vi att OSPF använder sig av punkt till punkt förbindelse över den här länken. Nu har vi förhoppningsvis skrivit allt vi behöver och kvittot får vi genom att se att vi har fått full loading på det här. Om vi tittar på routing-tabellerna, vi kan rensa våra skärmar en aning också. Om vi tittar på routing-tabellen på R1, Show IP Route, så ser vi att vi känner nu till alla nätverk. Och det som kanske är mest intressant ur R1s synvinkel är att 192.168.2-nätet här. Det nätet når vi genom 172.16.0.10 och som vi kommer ihåg så är det länken över vårt seriella interface. Det vill säga nu kan trafiken om den så önskar promenera över vår frame relay länk. Att kontrollera det kan vara intressant och viktigt när ni gör det här själva, för om vi inte ser att OSPF väljer att ta frame relay-länken, då kan det tyckas fungera, men trafiken kommer naturligtvis att ta promenaden över R2 för att nå PC2-nätet. Men inte i vårt fall.